inte jobba med det då. Vi, alltså, eftersom Marcus Krita skickar den här leksaken, då kan vi lika gärna ta hela dagen ledigt, tycker jag. Ja, det är väl klart. Jag jobbar inte idag. Alltså, det här är ju fan helt jävla otroligt. Cool, va? Vi skulle få en ny imorgon också, så. En annan. Alltså, han är helt sanslös, den här mannen. Det får han vara fullt med skit. Han tror att alla kan köpa sig pengar, och tydligen så kan ju alla köpa sig pengar. Gnäll inte. Jag tycker bara det är kul att få leksaker. Han tycker bara synd om mig. Jag vet att du vill leva det här lyxlivet, Molly, och då ska du få göra det. Jag skickar över en present. Minst en i veckan, sa han. Neno ska få betalt för att passa dig. Du blir så ledsen så lätt, Molly, så att Neno, han ska få betalt. Han får 3-4 gånger så hög lön jämfört med barlönen om han vaktar dig. Jag bara, men alltså, jag behöver ingen vakt så där. Nej, men det är bara så att ingen ska vara dum mot dig så du blir ledsen, Molly. Neno jobbar åt dig från och med nu via mig. Det är nästan så fälgerna gör så att det är helt okej att köra med uppkäba. Vi käbar på den och så går vi in och dricker lite kaffe, va? Okej. Det är fan tidigt. Ingo tycker inte du ska få någon lön för nästa vecka om du inte jobbar. Nej, men det ska jag inte heller. Tror man jag klarar mig ändå. Värsta suspekta lirarna bara kom över och bara gav oss en nyckel och bara, här är en, var lite försiktiga kanske, typ. Eller jag bryr mig inte. Du behöver inte vara avundsjuk liksom. Du får åka med om du vill. Det är klart du är, annars har du inte sneglat ut så och tittat på bilen. Jag såg den nog. Va? Varför det? Du skiter i vilket. Nu har vi svaret ju. Vadå? Skit i det sen, det är inte mellan mig och dig. Nej, men jag gillar inte när ni tjafsar. Det är helt onödigt. Nej, jag ska gå och sätta mig och softa i vår nya leksak. Har du ätit något idag? Nej, men vi drar och käkar lunch med henne, kära. Jag är.